Egentligen skulle den här episoden starta med inledande av Premier League, men av någon anledning så har de filerna försvunnit och de två första matcherna ryker också, men jag kan säga att det finns ingenting att se där. Det hände ingenting, vi vann inte, vi förlorade inte, vi spelade lika och jag fick starta, spela som anfallare även om de hade massa bra spelare. Men jag lyckades inte göra något mål, ingen assist, ingenting. Så ni missade, kan man säga, ingenting viktigt liksom. Och nu i den tredje matchen i Premier League så spelar Southampton mot Manchester United. Oj, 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 Rooney. Tjena Rooney, vad kort du är. Ser ut som Shrek. Jag gillar att Osvaldo är på bänken medan jag får spela. Han ska se mig spela i hans position mot Manchester United. Det är kyligt alltså. Så som sagt, även om managern vill låna ut Christian, så låter han mig ändå starta mot Manchester United. Det förvirrade mig, så jag har bestämt mig att nej, jag stannar i Southampton. Han spelar mig. Det finns ingen anledning att klaga. Är det Chiellini? Wow, Chiellini spelar för Manchester United. Intressant. Kom igen, hänger inte med killar, snacka. Kommunikation. Åh nej, det här är skottläge. Det här är för farligt. Bra målvakt, bra målvakt. Ja, men sån otur. Alltså EA räknar ut det här. De bara, ah, men han kan ju komma och pilla bollen. Sen ska den komma tillbaka till datorn igen. Yes, sätt dig ner Marjan. Exakt. Åh, jag dribblar sönder en Manchester United-spelare. Och jag har full pace. Jag har full pace. Jag söker min kompis. Ah, håll inlägg. 0-0 mot Manchester United. Vi förlorar inte i alla fall. Ja. Kontring, kontring. Åh, alla är på mig. Vad gör ni, Southampton? Vad gör ni? Gå på honom. Ah, nej, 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 nej. Åh, oh, du suger. Vem det nu än var. Alltså, ingen är så dålig. Oh my day. Oh my day, straff. Nej. Va? Ja, ja. Sju. Dumma straff. Straff. Ja. Flytta på er, flytta på er. Åh, vad snabb han är. Och det är 0-0. Southampton mot Manchester United. Fortfarande obesegrade i den här säsongen. Vi har inte förlorat och vi har inte vunnit. Ja, noll skott på mål. Det är det jag menar. Ingenting händer. Christian kan inte få chansen. Det är därför ni ser på kartan. Jag springer över hela banan för att få någon boll eller för att få någon chans. Suger. Sheffield, alltså jag bryr mig inte. Reject. Jag vill spela i Southampton. Colchester. Hälsa. Christian har inte blivit tillkallad till landslaget. Så jag vill spela bredvid Zlatan. Åh nej, det jag fruktade mest. Han kommer att starta Osvaldo här i den här matchen. Ska vi se då om Osvaldo gör ett bättre jobb. Fortfarande 0-0. Rodriguez gör mål. Inte Osvaldo. Jag vill att Southampton ska vinna, men jag vill inte att Osvaldo ska göra mål för... Yes, det är någon annan som har gjort mål, Davies. Kom igen nu Southampton, ett mål. Ett mål. Nej. Eller? Ja, det är extra time. Nej, Osvaldo gör mål. Okej, det är bra, men det är inte bra för mig. Åh nej, de gör mål i 3-3. Straffar. Och vi vinner. Wow, vilken sjuk match. Vi vinner i alla fall. Osvaldo gjorde mål, så det där kan inte betyda goda nyheter för Christian. Låt oss se. Nästa match. Ja, jag får chansen. Nu gäller det. Ja, det var det jag misstänkte. Jag kommer inte få plats i som striker. Jag kommer få spela som right mid. Men det gör inget. Bara jag får spela. Så efter tre misslyckade matcher för Christian, så väljer managern att inte starta Christian som anfallare. Det är lite synd, för det är min position. Han startar mig som höger mittfältare och han lägger Osvaldo på toppen där. Du kan inte släppa honom nu. Nej, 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 nej! Ah.
ett spel! Och Svaldo gör mål. Det tycker jag fortfarande är lite synd. Men allt tack vare Christians spel. Wow, vad hände? Jag teleporterade mig till Osvaldo. Allt tack vare Christians pass här som var perfekt. Ingen offside. Så han lyckas skjuta in den till Osvaldo som gör mål. Vad gör ni? Snälla någon EA. Snälla någon EA. Kom igen. Ni bara vill att jag förstör för mig, eller hur? Det är okej om de gör mål, men inte på det här sättet. Vad är det här? Det är bara piss överallt. Osvaldo! Det där var inte Osvaldo, va? Nej. Domaren, han putte mig! Exakt! Det borde vara gult! Jag dribblade honom, jag skulle skjuta. Vad var det? Fuling. Ska ni skjuta någon gång? Oh my days. Träffa ribban. Otur, otur verkligen. Ingen offside. Det är ingen offside. Det är ingen offside. Och Svaldo, du suger. Du är sämst. Alltså skojar du med mig, EA? Osvaldo. Det är ingen offside. Det är ingen offside. Det är ingen offside. Vänster foten. Giacarini. Alltså Sunderland, det är helt för bra. Med de här Magiri alltså. Ja, jag blir så trött på sånt här. Ska vi få vår första förlust? Vilken boll, alltså vilken boll, helt sjukt. Där kom första förlusten, yay! Alltså seg, varför kan vi inte vinna? 6,6 match rating, var inte alls så bra. Och jag vill inte spela som höger mitt. Jag vill spela som anfallare. Vad ska man göra för att ändra på det här? Så några av er har sagt till mig att jag borde slösa mina såna här coins. Eller jag vet inte vad de här bronscirkulära grejerna är där till uppe till höger. På att göra min gubbe bättre. Men jag tänkte först. Varför inte köpa ett par skor? Och jag tänkte jag gillar egentligen de där dödskalleskorna. Men inte just de jag hade på mig som nästan kostade hela min karriär. Så jag tänkte varför inte köra på en sån här? Ett par Nike. Nike Hyper Venom. Whatever. Så jag såg också att man kunde uppgradera sin spelare genom att använda såna här coins längst uppe till höger. Som jag faktiskt ingen aning hur man får. Jag tänkte fråga er, borde jag göra det eller är det för overkligt? Eller borde jag kanske göra lite så att min gubbe blir lite bättre? Eller vad tycker ni? Så skriv i kommentarerna och så fixar jag det till nästa episod i alla fall. Oj, oj, oj! Här är de! Ah! Inte de här, de är farliga! Här är de! Woo! Så Christian, jag har köpt nya skor! Nu ska jag göra mål, jag bryr mig inte! Och som ni ser här, alltså, det ser inte bra ut. Alltså, vi lyckas inte uppfylla målen som managern säger till oss att vi ska göra. Det är tråkigt. Det är aldrig bra att inte göra som managern säger, liksom. Okej, allihopa. Jag lovar att nu ska det lossna för Christian i den här matchen. Jag bryr mig inte. Det är fortfarande på Legendary. Jag tänker inte fuska eller någonting. Men nu måste det lossna. Nya skor. Så nu ska det gå. Jag bryr mig inte. Welcome to EA Sports live coverage. Jag har sagt det innan, jag säger det igen. Mot det här älglaget ska jag göra mål. Eller jag ska inte göra mål, men kanske en assist i alla fall. Men det ska lossna, jag bryr mig inte, för jag pallar inte mer. Och här har vi tabellen, och vi är på en 14:e plats. Yeah, vi har 3 poäng, men det är inte på grund av en vinst. Det är för att vi har spelat lika 3 gånger. Oj, James Bond är målvakt, va? James Bond är deras målvakt. Hur gjorde de inte mål där? Ja, kom igen nu. Fin, Christian. Det var inte alls det jag ville göra. Skjut! Jag skulle tagit skottet. Kom igen nu killar, rensa bort den. Rensa. Åh nej, vilken boll.
Åh, vilket mål! Wow, vilket spel de hade, Watford. Vad är det för lag, Watford? Jag har aldrig hört talas om dem. Åh, vilken boll! Åh, Christian! Skjut in den, Osvaldo! Tack vare Christian! Oj, oj, oj! Vilken boll jag gjorde! Undrar bara om det räknas som en assist från mig. Det tror jag inte. Han suger. Ha, yes! Äntligen! Åh, oh, så gött! Jag bryr mig inte om det är billigt mål. Jag behöver mål! Jag springer som en kanon! Som en raket! Och sen lyckas jag finessa in den där. Fint spelat! Bra, Christian. Nu har vi ledningen också. De här skorna funkar ju. Jag gillar dem. Jag diggar det här. Det här ser inte bra ut. Nicka bort! Nej, nej! Förstör inte mitt mål! Här, spela lugnt, spela lugnt. Han är fri! Han är fri! Ja! Vad gjorde du där, mannen? Det är James Bond i mål! Jag flyttar på dig! Skott! Ja, vad kina! Och så Aldo, passa mig! Skjut! Hej, straffdomman! Straff! Hur kan det inte vara straffdomman? Domman, vad har du fått i dig? Är du med oss, Aldo? Den är perfekt till dig! Skjut! Ja! Synd oss, Aldo! Den här passen är så snygg! Zlatan hade bombat in den, men inte Osvaldo. Pajas. Ja! Är du med, Osvaldo? Golasso! Nej! Osvaldo! Jag mår bra nu, tack gud och gud. Jag trodde det skulle hända samma sak med de här skorna som det hände med brorsan. Ja! Kolla, Christian i full gång! Golasso! Inte alls. Skjut! Ah, stolpe! Det är inte sant. Nej, men kom igen, en sån pass kan ni inte göra. Ah, de är förbi! De är förbi! Nej! Vad var det? Snälla någon! Förstörande! Jag som har gjort mål i den här matchen också! Om de gör mål nu, jag kommer bajsa på mig. Åh, jag var nära på att bajsa på mig där. Alltså, vad är det här? Jag som gjorde mål i den här matchen. Och så kunde vi ändå inte vinna bara för att datorn valde att nej, nu ska Southampton göra en felpass och förstöra allting för Christian. 6,9 match rating bara. Kom igen, EA. Här gör du mål. Key pass också. Åh! Jag får spela som striker i den här matchen. Yay! Kanske för att jag gjorde mål, så det, nu gäller det alltså att behålla den här strikerpositionen och hoppas jag gör mål i den här matchen. Southampton möter alltså då Blackpool i den här matchen, och det är en Capital One Cup match, så det är inte Premier League. De spelar riktigt bra nu, Blackpool. Åh, han får tillbaka den, han blockade med sina kulor. Nej, du skojar med mig. Du skojar med mig, vadå skönt, vad var det? Va? Vad hände här? Varför räddade målvakten den nicken? Han kan fånga bollen. Åh, jag fattar inte det här. Åh, vilken boll. Vilken boll, åh nej. Åh nej. Men alltså, EA, kom igen nu. Behövdes det där verkligen, EA? Va? Kom igen! Det här var störande. Jag hade hellre velat att han skulle ut ett normalt mål än det där piss. Åh, vilken pass! Vilken pass skjuts! Åh, du suger! Oh my days. Spring, Osvaldo! Osvaldo, varför lade du den aldrig till mig? Va?
Jag passade dig och sånt. Alltså, jag pallar inte mer. Helt seriöst. När kommer vår första vinst? 6,4 match rating. Det var inte alls så bra. Jag fick noll skott. Noll skott. Och det var jag som hade anfallspositionen. Vad hände med Southampton i försäsongen? Den Southampton gillade jag. Va? Jag får spela som striker igen. Oj, det fattar jag inte. Southampton mot Liverpool. Och Christian får spela som striker. Som en anfallare. Men efter senaste matchen som jag spelade som anfallare fick jag noll skott på mål. Så jag vet inte om man borde vara glad över det egentligen. Och tabellen ser ut så här. Southampton, 4 poäng på en 15:e plats. Kul. Domman, han puffade, bajsade på mig. Nej, vilken boll. Vilken boll. Alltså, oh my days. Wow, vilken boll. Vilket mål också. Nej, hur kunde han komma förbi så där? Vad gör han? Alltså, det här spelet. Jag börjar bli sur nu. Bort. Nej, alltså, skojar ni med mig? Nej, han la den framför Borini. Pajas! Snälla! Yes! Snälla, finnes! Finnes! Nej, jag in med den! Ah! Hur kunde ni missa den? Va? Alltså, det här spelet hatar mig. Är jag bara dömd för att misslyckas? Eller vad är det här i EA? Hur mycket hatar ni mig egentligen? Tack domman. Han blåser nu när vi är förbi på kontringsläge. Jag tror inte jag pillat bollen på typ 100 år. Jag hade ett skott på mål. Ett skott! Och det var det skottet där målvakten släppte retur och en medspelare sköt utanför som en idiot. Helt sjukt. Vad är det här egentligen? Ah, så störande. Ah, det är riktigt störande. Spela inte bra. Southampton spelar inte bra. Ingen spelar bra.